Sirenerna bara fortsatte gå och man hör ju när bomberna skjuts ner. Det smälls och smälls och smälls. Vi var 20 kilometer ifrån Gaza och då kände jag bara vi måste bort härifrån för det tog aldrig slut. Vi var ju där inne i 4 timmar i skyddsrummet ungefär. Ja, det var kris och kaos här, eller? Ja, det var det absolut. Så vi lämnade alla saker där i lägenheten, vi bara stack. Där och då, man fattar ju inte vad det är som händer så man tänker bara att vi ska överleva detta. Man fick ju bara hoppas att det var polisen där och inte Hamas liksom. Drömmar har du alltid, men det är inga sådär jättekonkreta utan min största dröm är nu att försöka njuta. Är det god eller? Jag vaknade av sirenen, vände mig över till mobilen och såg att nu är det raketer liksom. Vi satt och tittade på varandra någon gång, jag kände bara att tårarna bara rann men att man ändå liksom skulle liksom inte visa det och fokusera på hur ska vi göra för att ta oss härifrån. Det blev ett kort fotbollsäventyr med ett abrupt och otäckt slut. Kristoffer Petersson med familj. Frun Isabel och sönerna Alessio och Matteo var bara några få månader in i det nya livet i södra Israel när Hamas och terrorn slog till. Efter 13 år ute i Europa, först som ungdomsproffs i Liverpool och sen i 6 olika klubbar i England, Holland och Tyskland, lockade Hapoel Beersheva under sommaren med ett bra kontrakt och möjligt Europaspel. Det var en spännande flytt för allihop. Som familj är vi väldigt öppensinnade och vi tänker att allting går att lösa. Det blir ett äventyr i boken igen liksom. Ja, det blev ett äventyr i södra Israel för familjen Petersson. Betydligt kortare och mer skrämmande än någon av dem kunnat ana. Det var ju bara en helt vanlig dag. Vi satt och åt middag och skulle hem och sova som vanligt. Det var den 6:e? Detta var den 6:e, precis. 6:e, 28. Ta oss tillbaka till morgonen den 7 oktober. Ja, alltså jag är ju, som jag sagt till er tidigare, så är inte varit jättepepp på att prata om detta. Just med tanke på allting som händer. Och man vill liksom inte göra sig själv till för stor del i det hela. Men jag har ändå förstått att så här, det finns kanske något intresse just att man bodde i södra Israel som svensk och det som hände. Och med er är jag bekväma att prata om det. Nej, men jag sov inne hos barna den morgonen. Har svårt att somna på nätterna så jag sover med en AirPod ganska ofta, lyssnar på podcast. Så jag vaknade inte av sirenerna utan Isabel, min fru, kom in och väckte oss. Och så fick vi springa in i skyddsrummet som man har i lägenheten. Och vi tänkte okej, men vi har hört att andra som vi har pratat med att det sker kanske 1-2 gånger sirenerna går, sen är det över. Och det är liksom ingen big deal egentligen. Att det var det som max hade hänt de senaste åren innan vi kom. Lördagsmorgonen inledde den palestinska terrorgruppen Hamas en attack mot Israel. Sirenerna bara fortsatte gå och man hör ju när bomberna skjuts ner. Här är när vi sitter och man hör sirenerna och iPad-ljud då för att försöka distrahera. Exakt. Okej. Det smälls och smälls och smälls då. För det tog aldrig slut. Vi var ju där inne i 4 timmar i skyddsrummet ungefär. Först fattade man ju verkligen inte vad som hände och vi satte på barnen, iPad, hörlurar och liksom så nu ska vi bara ta det lite lugnt här inne på morgonen. Och sen så fortsatte det ju bara. Så vi satt och tittade på varandra någon gång, jag kände bara att tårarna bara rann men att man ändå liksom skulle liksom inte visa det och fokusera på hur ska vi göra för att ta oss härifrån liksom.
för det tog aldrig slut. Vi var ju där inne i 4 timmar i skyddsrummet ungefär. Ett stort antal raketer har avfyrats från Gaza och beväpnade män har tagit sig in i landet. De hade ju tagit sig in och det är inte så långt ifrån där vi var. Så då bestämde pappainstinkten kom in och det som inte ska glömmas under hela den här perioden hade vi 2 barn med oss också hela tiden. Och då fick jag och Isabelle, vi fick ju gå in i våra bästa skådespelarroller och bara försöka få dem att inte riktigt fatta vad det är som händer. Men för oss så hörde vi ju sirener och bomber i 4 timmar i sträck och vi var 20 kilometer ifrån alltså Gaza. Och då kände jag bara vi måste bort härifrån. Alltså jag kommer inte chansa, jag bryr mig inte vad någon annan lagkamrat gör eller någonting. Utan jag tar det beslutet som jag tror är bäst för familjen. Så vi lämnade alla saker där i lägenheten, vi bara stack. Det var ju konstant en liksom siren hela tiden. Det kom en siren och så går det några sekunder och så låter det bara en stor smäll. Och det är ju oftast att deras luftsystem då, Iron Dome, skjuter ner det och så det som kan hända är ju att det splittrar. Självklart kan den ju också slå ner men den är väldigt säker. Men man hör ju, det var ju över hundratals smällar. Ja, men det smällde i 4 timmar i sträck där. Hade vi inte varit föräldrar i den situationen kanske var det känt helt annorlunda. Men det är just att barnen var med som gjorde det miljoner gånger värre. Men så vi beslutade oss att lämna allting och åka till det stället som vi kände var säkrast och det var flygplatsen som låg lite mer än en timme bort. Men vi blev tillsagda, stoppa inte för någon utan bara kör. Nej, vi bestämde oss för att åka och hoppade in i bilen, hämtade in en annan lagkompis och bestämde oss bara för att åka. Och det var tanken att vi inte skulle stanna på vägen och det var inte mycket bilar alls på vägen men det var till slut kom som roadblocks där det stod någon för att inspektera bilarna då. Och man fick ju bara hoppas att det var polisen där och inte Hamas liksom. Vi lyckades ta oss till flygplatsen och lämnade nycklarna i bilen och bara tänkte steg för steg. För att så här, jag säger det igen med all respekt i världen att det sker så otroligt mycket tuffare saker och värre saker än vad vi var med om. Men för oss, alltså så privilegierad man är som svensk så var det tufft där och då. För man lever ju bara för att, där och då, man fattar ju inte vad det är som händer så man tänker ju bara att vi ska överleva detta. Nu kommer det mer raketer och vi är fast på flygplatsen med inställda flyg och allting. Och, det var egentligen på flygplatsen det var värst för då kan man inte kontrollera alla andras reaktioner på saker och ting. Där var larm på när ni var på flygplatsen, när ni var på olika ställen också? Precis, jag var iväg för att skulle leta efter en resväska för den hade gått sönder och fick springa ner helt själv utan Koff och barnen. Och det är Koffes video när han inte har barnen och filmar ovanifrån för att se om han ser dem. Liksom. Det var bara total panik. Man sprang liksom bara rakt ner där med en massa okända människor och visste inte vart Koffe var eller vart barnen var. Men vi lyckades ta oss iväg till Dubai till mina agenter och det var väldigt skönt att träffa min agent Hassan som är i en sån situation. Han är ganska rak och ärlig med saker och ting och liksom fick en på fötterna ganska snabbt och också vågan att blicka framåt. Att det skedde och det har jag också gjort. Min reaktion som precis var är ju att min kropp gick tillbaka till hur man kände den dagen. Men ganska snabbt lyckades jag gå vidare och mina ögon öppnades på ett helt annat sätt också efter den dagen. Jag vill säga igen, jag vill bara betona att jag vill inte att jag sitter här och tycker synd om mig själv för att jag har också känt att jag får skylla mig själv att jag tog beslutet att gå dit. Men alla mina vänner har ju sagt att men det kunde man inte veta att det skulle bli så. Så nej, men det är så jag har känt. Och därför har det också varit så himla svårt för mig att ens vilja prata med någon om det. Känner du skuld som pappa att ha utsatt familjen? Är det så du känner? Ja, absolut. 100%. Det var ju mitt jobb som tog oss dit och absolut har jag känt det många gånger.
Så konsekvenser har det blivit för de besluten jag har tagit. Men allt har varit för hur jag mått här inne, men också vad som har varit bäst för min familj. Men där och då kände jag bara att jag kommer aldrig riskera, och så gick jag på instinkt. Och jag tror att det var det bästa. Men vilka konsekvenser? Nej, men det vill jag inte gå in på, men alltså, det var ju bara jag som lämnade laget. Och av alla utlänningar också i mitt lag. Man hade inte så stor rätt till någonting på grund av att FIFA aldrig gjorde Israel till en warzone. Så man fick ju ta en del smällar för att inte fortsätta spela där. Har du fått betala ur kontraktet? Ja, men det sånt får jag inte prata om. Men de flesta förstår ju liksom. Massa ekonomiska och praktiska konsekvenser. Ja. Var det ändå värt och rätt att göra det? 100 000%. Det var ett kapitel som jag bara helst ville avsluta liksom. Så var det. Kristoffer Petersson fyller 30 i höst, har Göteborg som naturlig hemmaplan och Sverige också som ett framtida fotbollsmål. Någon gång efter kontraktet till 2026 med holländska Fortuna Sittard. Fotbollsmässigt, just nu, Holland igen. Var känner du att du är någonstans? På en bra plats. Jag blir 30 år. Börjar förstå lite hur jag fungerar som bäst som fotbollsspelare. Och jag såg någon grej, om det var TikTok eller Instagram för några dagar sedan, att en mans hjärna är inte fullt färdig förrän man är 28 år gammal eller någonting. Och det stämmer in lite rätt på mig. Jag känner att jag är ett väldigt bra mentalt ställe just nu och mår bra. Då är du på väg ut för nu då? Ja, men jag vet inte. Jag känner bara i alla fall att så här, om du kollar på de här 6 månaderna jag hade nu efter det som hände i Israel, så jag fick inte spela jättemycket i början. Men mådde bra liksom. Och sen så fick jag spela nu sista 4 matcherna som innermittfältare, som jag aldrig har gjort innan. Mot PSV, bästa laget i serien, och gjorde ändå en fin assist och kunde gå in och spela bra fotboll. Jag tror erfarenheter som man har varit med om och kanske satt grejer i perspektiv. Men också att åldern kanske gör att så här, det är bara fotboll liksom. Du var uppe och studsade i landslaget. Har du fortfarande den drömmen kvar? Vägen in till landslaget var ju, det hände så här liksom. Och då vet jag att det kan hända så här. Vägen ut också? Vägen ut också. Felaktigt inkast eller vad var det? Nej, jag tappade boll på mittplan och så min gamla rumskamrat Albert Rusnak drog in den i krysset. Ja, men det gick fort in och fort ut? Fort in och fort ut. Jag vet inte om det har hänt så många andra egentligen. Nu kan man se det med glimten i ögat, men det var ju en mardröm eller en dröm som blev förkrossad liksom. Hur kände du där och då? För du blev rätt snabbt avknoppad av Jan Andersson. Ja, direkt liksom. Nej, det var tufft var det. Jag menar, hur många människor åkte upp från Göteborg, jag vet inte. Och liksom skulle vara med om den coola grejen. Och så blev det som det blev. Men jag tog ganska hårt på det. Det ska jag absolut inte sticka under stolen med. Jag tror att det gäller att visa sig skör när man är skör. Och jag var nere. Och som fotbollsspelare, att komma hem till Sverige. Finns det i planen? Ja, 100%. Alltså, som fotbollsspelare också? Ja, det vill jag verkligen. Ja, gud, jag vill hem och spela i Allsvenskan och visa... Allsvensk debut? Ja, Allsvensk debut. Jag vill visa vad jag går för. Nej, jag har ingen aning, men det måste jag bara göra. Det här är berättelsen om familjen Petersson som nu allihop helt och hållet kan blicka framåt. De kom undan den konflikt som bara fortsätter och där oerhört många människor på båda sidor har mist livet och lider kraftigt. Och det här är en insikt som både Kristoffer och Isabelle är noggranna med att påpeka. Att de bara är en fotbollsfamilj som kom lite för nära en stor konflikt. Man är ju tacksam att vi har varandra och om man säger så, att man får leva nu, att vi har den möjligheten att leva i en säker miljö. Och det är också det som gör att så här, vi har ändå möjligheten att liksom dra därifrån. Och det har inte alla människor i världen. Nej.